Och här är vi ute på backen här då. Vi tittar på ledningen. Vi gör nummer 4 igen. Tog ju ledningen förra hittet också. Sen kom hon 3. Det är så fort att hålla i det här nu då. Jäkla storstad är hon i alla fall den tjejen. Håll fortfarande ledning då. På andra platsen har vi också. Emelie Strömberg då, fortfarande ledningen. På tredje har vi Kevin Eriksson. Han hade ingen seger första. Då dunkar han in i räcket på 209. På vänster upp och Kevin Eriksson på andra. Sista platsen 814, Kevin Karlsson Ydre. Men det är Emelie Strömberg fortfarande i ledningen med sin Volvo kombi. Gick i alla fall inte, men han tar en andra plats. Han är riktigt längre borta. Då har vi den på tredje, 824.